Så där, jag ska lösa den här ekvationen i intervallet från 200 till 400 grader. Jag börjar med att skriva om den här. Så jag skriver 5 gånger sinus 2x är lika med cosinus 2x. Och så sen så ser jag att båda sidorna innehåller dubbla vinkeln sinus 2x där och cosinus 2x. Och då är det så här att tangens för en vinkel är detsamma som sinusvärdet för vinkeln delat med cosinusvärdet för vinkeln. Och det spelar ingen roll om det står x här eller 2x eller 3x, utan så länge det står samma där och där så kan jag använda den här omskrivningen. Och det jag gör då, det är att jag dividerar båda sidorna med cosinus för 2x. Så här så delar jag med cos 2x och här så delar jag med cos 2x. Och då får jag följande, då får jag 5 och så får jag då sinus 2x delat med cosinus 2x är lika med cosinus 2x delat med cosinus 2x. Det är ju samma täljare och nämnare. Då blir kvoten 1. Och sen ersätter jag det här med tangens. Så jag får 5 är lika med, 5 gånger tangens. 5 gånger tangens 2x är lika med 1. Och så delar jag med 5 på båda sidor. Så då får jag tangens här ensam, 2x, är lika med en femtedel. Och sedan då tar jag fram min räknaren och kör arktangens eller taninvers. Och då tar vi och slår det på räknaren. Så då trycker vi shift, taninvers. Och vi kontrollerar även att det står degrees här. Och så sen tar vi parentes. 1 delat med 5. Så där. Då får jag det här då till följande. 2x är ungefär lika med då 11,3099 grader plus 180 grader gånger n. Vi har ju en periodicitet på tangens som är 180 grader. Och sedan så delar vi med 2 på båda sidor. Så får du att x då är lika med 11,3099 delat med 2. Sådär. Vi avrundar till någonting vettigt. Vi avrundar till 3 decimaler. 5,655 grader plus hälften av 180, det är 90 grader gånger n. Sådär. Och så sen så börjar vi titta på n:et. När blir det här x:et större än 200 men mindre än 400? Om n är lika med 0 så har jag 5,655 grader. Om n är lika med 1 så lägger jag på 90 grader. N är lika med 2 så lägger jag på 90 grader till. Och om n blir 3 så får jag 5,655 plus 90 grader gånger 3. Och då får jag en vinkel som är över 200. Så vi får att när n är lika med 3, man får helt enkelt pröva sig fram, så får jag att x är lika med då 5,655 grader plus 90 gånger 3. Och så får vi slå det här på räknedosan då. 5,655 plus 90 gånger 3. Det är lika med 276 grader. Så ungefär lika med 276 grader. Och så sen får vi när n är lika med 4. X är lika med 5,655 grader plus 90 gånger 4. Och då kan vi gå och ändra den här trean till en 4 om vi vill.
Så där behöver vi inte knappa om alltihop från början. Då får vi ungefär då 366 grader. Och blir n lika med 5 så får jag ett tal som är över 400. Därför att det ökar med 90 gånger varje n då som ökas. Så svar. X kan vara lika med 276 grader. Eller x kan vara lika med 366 grader. Sådär.